miss something. Daffy, är du klar eller? Är det säkert? Du vill inte ha hjälp? Ja, riktigt rackare. Men... ja, en linborgare. Där satt den! Ja! Helvete, tänk på grannarna. Där är alltså Buffy och Micke Lindborg. I hög form eller i låg form. Hur du än må ta det. Famous drummer of Galveston. And also famous puker of... Dofa Stone. Där, ja. Ja! Fantastiskt! Som allra mest hade sagt. Upp med gallan, säger musikerna i bakgrunden. Men oj. Ja, nu är han klar. Vad säger man då? Vilket band var han har growlat han i nu? Jag tar en konspi och snart. Tack och hej, lev på steg.